Ekumenia är namnet på barn- och ungdomsorganisationen i Sveriges nyaste kyrkosamfund, Ekumeniakyrkan. Tillsammans är Ekumenia och Ekumeniakyrkan en enda rörelse med två fristående organisationer. År 2007 slogs tre ungdomsförbund ihop och bildade Ekumenia, som idag är en organisation på lokal, regional och nationell nivå. Ekumenia består av ungefär 400 föreningar som är kopplade till lokala kyrkor i hela Sverige. Tillsammans är vi mer än 30 000 aktiva ledare och deltagare som möts varje vecka. Ekumenia som nationell organisation finns för att vi tillsammans kan göra mer än vad varje enskild förening eller medlem kan göra själva. Och det kan handla om allt från utbildningar till att dela erfarenheter. Ekumenia arbetar utifrån flera verksamhetsområden och i allt vi gör, oavsett metod, vill vi dela det glada budskapet med barn och unga. För att Ekumenias nationella och regionala arbete ska fungera finns det ungefär 30 anställda över hela landet. Tillsammans är vi starka. Det är en av poängerna med Ekumenia. Och visst vill du också vara med? Du kan bidra med böner, din tid eller ekonomiskt. På så sätt får du vara med och se barn och unga växa i gemenskap med varandra och Jesus.